Välkomna till Erik Penser Bank och vårt seminarium kring unga bolag. Jag skulle inte vilja säga små bolag, men unga bolag. Mitt namn är Daniel Ljungström. Jag är ansvarig för affärsområdet Wealth Management här på banken. Och jag modererar det här seminariet idag. Jag har pratat om öppen arkitektur i lite olika sammanhang. Det betyder egentligen att vi väljer att samarbeta med olika parter där vi själva tycker att vi inte är de bästa. Sen kan man konstatera att på andra områden väljer vi inte alls att samarbeta där vi faktiskt tycker att vi är bra. Och när det kommer till analys av små bolag så tycker vi faktiskt att vi är bra. Idag har vi med oss Johan Lucken, som är en av våra analytiker på banken. Johan och hans kollegor har tagit fram en rapport som heter Penser Access Guide. Och vi har med oss Carl Armfelt från Robur som förvaltar fonden Ny Teknik bland annat. Och då kan man konstatera att fonden Ny Teknik är en stjärnfond på olika sätt och vis. Det är den fond, om man tittar på Morningstar, som har högst avkastning på både 3 och 5 år. Vilket är bra. Det är fantastiskt bra faktiskt på alla sätt och vis. Det är unikt. Men det har Carl också 5 stjärnor. Och man kan konstatera att vi har haft ett par 5-stjärniga förvaltare här numera. Och det är det vi eftersträvar i vårt erbjudande. Då kan man konstatera att det finns lite gemensamma nämnare mellan Johan och Carl. Då, att Johan analyserar ett par av de bolagen som Carl då faktiskt investerar i. Och det är det vi egentligen ska prata om idag. Välkomna. Tack. Tack. Om vi börjar med dig, Johan. Och prata tydligt nu. Ja. Och långsamt. Penser Access och Penser Access Guide är den produkt du representerar. Vad är det? Precis. Nej, vi har en tjänst inne på analys som riktar sig mot lite mindre bolag som vi kallar då för Penser Access. Och det är helt enkelt uppdragsanalys. Det är att då bolagen betalar oss en liten slant för att vi ska följa dem. Och för i dagsläget så har vi runt 28 bolag. Vi har några till som vi har signade som vi inte har släppt analys på än som kommer komma ut. Och det enda som skiljer den här typen av format mot liksom vanligt storbanks bevaknings tjänst är egentligen att vi inte har någon riktkurs och vi har ingen rekommendation. Utan vi har ett riskmått, hög, mellan, låg, och ett aktiepotentialmått, hög, mellan, låg. Och det är här då som man kan då se vad vi tycker om bolaget specifikt. Sen det som också skiljer oss, det är att den här distribueras väldigt brett. Normala liksom storbanker, de har analys som de skriver och sen riktas det specifikt till deras kunder. Det här är mer till i princip alla som är intresserade. Vi skickar ut det via Cision, vi skickar ut det via Bloomberg, FactSet Partners, Capital IQ, Thomas Reuters och även vår egna hemsida och våra kunder. Så att vi jobbar väldigt brett och försöker skicka ut det här så mycket vi kan helt enkelt. Och jag kan också nämna det när det gäller distribution då, att vi har ett samarbete med TradeVenue som är relativt nytt i samarbetet. Och TradeVenue är en typ av finansbloggsportal, framförallt då på sociala medier. Och de har runt 85 000 unika besökare varje månad. Och där kommer våra analyser också komma upp. Så att man kan se det där helt enkelt. Mm. Hur är intresset för de här mindre bolagen? Ser du någon skillnad över Ja, man kan säga att intresset har ökat. I och med att liksom, vanliga storbanksanalytiker har en tendens att titta på liksom, de stora bolagen. Ericsson, H&M, Atlas Copco med mera. Och sen har det kommit in väldigt många småbolag på Stockholmsbörsen. Som vill synas. Och just att kunna nå ut i det här bruset som finns så har vi sett ett ökat intresse av att kunna liksom synas och kunna ha ett estimat, en förväntansbild på sig helt enkelt. Så att det är bolag som vi träffar löpande som vill ha det här helt enkelt. Ett av bolagen i rapporten är ju Probi och ett av bolagen i din portfölj är Probi, Carl. Om vi inte pratar om Probi då, men om vi tittar lite mer på din investeringsprocess, hur tittar ni på, eller hur jobbar ni när ni väljer bolag? Hur ser er investeringsprocess ut? För oss? Men det som är lite unikt för Ny Teknik då, om jämför med andra techfonder, är att det är en fond som fokuserar på små bolag. Som andra techinvesterare kanske kollar mycket på Apple och Facebook, så hamnar vi i bolag som Probi eller Fortnox eller små nordiska bolag. Så det är lite unikt. Och generellt då, när man kikar på små bolag, gör man andra typer av misstag än stora. Till exempel så lägger vi väldigt mycket energi på att kolla på vilka andra medinvesterare har i bolagen. Men om man skulle vilja karaktärisera då, bolag som har en uthållig affärsmodell, lönsam tillväxt. Och någonstans inom tech och inom hälsa och inom alla typer av innovativa bolag så finns det ett mycket förhoppningsbolag. Och där kanske vi är lite mer skeptiska än många andra. Men det finns alltid undantag också. Ja. Om vi pratar kring 3 bolag då för att exemplifiera. Ni har Biogaia, ni har Research och Micronic. Om vi börjar med Research, varför finns Research i portföljen?
Ja, men det är ett ganska bra exempel. Många av innehaven är bolag som kanske har en väldigt stark global position. Det kan vara ett CTT, det kan vara ett Research. Bolag som kanske pendlar mellan 30-100% global världsmarknadsandel. Och det som är unikt för Research, det är att de har ju varit väldigt duktiga på att sälja mjukvara till sjukhus som håller på med cancer. Men denna mjukvara har varit väldigt, väldigt nischad egentligen. Och de kommer med en ny generation av mjukvara som är mycket bredare. Där du som klinik faktiskt kan låta dem sköta allt åt dig. Och de har inga konkurrenter, det finns ingen som erbjuder det här i världen. Och det de har varit duktiga på att sluta upp väldigt stora partners. Så de har 6 av världens mest ledande cancersjukhus som hjälper dem att komma med funktioner och metoder. Mm. Så att, återigen, de säljer mjukvara, höga marginaler, med nästan inget kapital, kan få en väldigt stark andel på en marknad som växer och jätteduktiga på en liten nisch. Och det är vi kanske ofta då nackdelen med vissa bolag vi hittar. Det är att de kanske inte har 20-30 produkter som ett Invisio. Men de har 1, 2 eller 3 produkter där de är bäst i världen. Och det är klart att vi alltid föredrar ett bolag som kanske har 5 produkter och lite mer jämnt fördelad risk. Men ett Research då, de kommer att ha 2-3 produkter om något år. Bulgaria? Mm. Det är egentligen samma sak då. Ett av världens bästa bolag inom probiotika. Och vi brukar alltid kalla det lite för en humla som flyger. Där bolaget har med ganska få anställda och ganska lite resurser lyckats göra ett antal väldigt stora globala partnerskap. Och haft lönsam tillväxt i många år. Det har inte varit en rak linje. Nej. Utan det har gått ganska ojämnt genom åren. Men är ett bolag som har en stark balansräkning och har höga marginaler, men då kan vi faktiskt leva lite med volatiliteten. Och om något, då får man försöka utnyttja det. Ja. När folk blir lite negativa kanske vi kan köpa lite mer aktier och så vidare. Ja. Jag vet, Johan, att du gillar också Biogaia. Ja, absolut. Och vill du tillägga något? Nej, men det är en väldigt spännande bransch. Det händer ju mycket där. Och vi har ju 2 bolag, framförallt då Biogaia och Probi i Sverige då, som är väldigt duktiga på det här och har hittat ut i hela världen nästan. Om vi återgår till dig, Carl. Mycronic. Mm. Och Mycronic är ju nackdelen med sådana här heta bolag som vi hittar är att ofta är värderingen väldigt dyr. Mm. Mycronic kanske är ett av få bolag i ny teknik där vi har lite mer värderingssupport. Återigen, lite av ett kanske enproduktsbolag, men inte riktigt. Väldigt, väldigt ojämn business. Och historiskt så har de haft då 1 bra år följt av 1-2 dåliga. Så det har varit väldigt ojämn affär. Och det de gjort sista åren är att de har ställt om sig lite mer till software as a service. Att komma med mindre uppdateringar på sina maskiner, mindre patchar. Och det har gett en otroligt mycket större jämnhet. Så du måste inte åka var 4:e år till Asien och installera en ny maskritare. Utan du kan faktiskt installera en ny apparat och sen komma med lite mjukvaruuppdateringar. Det tillsammans med att de har fått 2 lite mer stabila affärsben har gjort att affärerna har blivit mycket, mycket jämnare. Så det är ett bolag där vi verkligen vill att affären ska bli mer jämn i framtiden. Oh. Väldigt ifrågasatt. Många som har kortat aktien också. Så det är faktiskt ett av få bolag där vi nästan har dubblat positionen i år. Ja. Jag kollar lite på graferna här. Och då kan man konstatera att det är ganska hög volatilitet i de bolag ni faktiskt investerar i. Hur ser ni på horisonten i de placeringarna ni gör? Ja, men generellt, även för teknikbolag så försöker vi vara långsiktiga. Så om vi hittar något vi gillar så försöker vi att äga 5-10 år. Och sammantaget för alla de här bolagen är att tiden jobbar med oss. Det handlar inte om en råvarucykel att vi ska fundera på om apelsinpriset ska gå upp nästa halvåret eller juicepriset. Utan hittar vi bolag som gör mjukvara kan förränta eget kapitalet i en hög takt. Så det som folk alltid underskattar, det är tidsvärdet. Det blir nästan alltid mer värt på 3-5 års sikt än vad folk tror. Så vi försöker verkligen vara så långsiktiga det går. Och det kommer alltid vara något innehav, som ett Evolution Gaming, där aktien går jättebra ett halvår. Och så ser då värderingen kanske lite galen ut. Men när vi kommit in på en låg nivå, då har vi faktiskt möjlighet att vara lite mer långsiktig. Vi måste inte helt enkelt hålla på att förändra alla innehav. Så du bryr dig egentligen inte om den här kortsiktiga volatiliteten? Nej, vi försöker att inte göra det. Och sen är det alltid någon gång när man kanske tvingas avyttra något innehav. Eller man försöker att agera, som i Mycronics fall. Det kommer in många short sellers, aktien går ner 40% på kort tid. Och så får ni en på, är det här rimligt? Nej, det kanske inte är. Så vad gör ni då? Ja, då kan man försöka se om man kan hitta en aktier. Ja. Sen är det så att, och det här är också något som folk underskattar, det är att väldigt många av de bolagen vi investerar i har dålig likviditet. Så det är svårt att hitta aktier. Och det är också väldigt svårt för oss att, tror vi att bolag kommer komma med 1 eller 2 dåliga rapporter, så i normalfallet så kan vi nästan inte agera. Utan om vi gör misstag, då gör vi det innan vi investerar. Och sen så kan vi inte alltid ändra om på de här supertangerna alltid. Ni håller en ganska koncentrerad portfölj ändå. Mm. Vi frågade Johan lite grann om intresset för småbolag, men man kan konstatera att intresset för er fond och den typen av bolag ni representerar har varit enormt högt. Mm. Tittar man på volymtillväxten så har den varit fantastiskt bra. Mm. Hur hanterar ni då, precis som du är inne på, den här lite sämre likviditeten?
Hur påverkar det? Hur letar ni bolag? Ett bra exempel då. Det har kommit en småbolags-ETF som har gått fruktansvärt dåligt. Varför då? För att de replikerar småbolag med de mest likvida småbolagen. Och kikar vi på ny teknik så de sista 5 åren så har det alltid varit de minst likvida bolagen som varit de största bidragsgivarna. Och det är väldigt bra då, för att det kommer ju aldrig gå för en ETF eller en passiv investerare att replikera avkastning i småbolagsvärlden. Men det man får göra då, det är helt enkelt att man får ställa lite andra krav på bolagen. Finns det ingen likviditet? Ja, men det kan ju inte komma in och chansa och tro att något kanske kommer upp. Utan det måste ju vara väldigt noggrann med vilka har som medinvesterare. Vad har bolaget för balansräkning? Finns det någon uthållighet i affärsmodellen? Och just inom teknik eller hälsa så kanske det är till och med lite mer svårbedömda affärsmodeller. Det kan vara tekniskt komplicerat. Och vi är inga experter på det området. Men det vi har kommit fram till är att så länge vi kan förstå bolagets verksamhet på en produktnivå och så länge vi kan förstå människors beteende, då kan vi faktiskt skaffa oss en skaplig uppfattning. Om man tittar på portföljen, alltså den fonden heter ju Ny Teknik, så jag trodde vi skulle prata nästan till uteslutande om ny teknik. Så kan man ändå konstatera att ni har väldigt mycket medicinteknik, ni har mycket spel och så vidare. Vad kan man säga om er sektorindelning? Definitionen är egentligen, det är ju innovativa bolag. Och det är egentligen då framförallt IT och hälsa, medicinteknik, som är de 2 största sektorerna. Och sen så har vi faktiskt, vi tycker att dataspel är en väldigt intressant affärsmodell. Vi tror att på 10-15 år så kommer digitala varumärken att bli otroligt värdeskapande för aktieägare. Och det ser man på gatan, man ser det på beteende. Om du gillar en film eller ett filmvarumärke, då kanske du går och kollar på en film varannat år. Gillar du ett dataspelsvarumärke så spelar du 3 timmar om dagen och sen så tittar du på någon annan som spelar 2 timmar om dagen. Och om man funderar på 15-20 år, kommer det vara Heinz Ketchup och Coca-Cola som är de största varumärkena? Då tror vi kanske då att nästa Warren Buffett kommer vara någon som lyckas bygga en liknande portfölj, fast av digitala varumärken. Så i dagsläget så är då faktiskt dataspel är ju 22% av portföljen. De flesta av de bolagen är svenska och nordiska. Vi kommer komma tillbaka till bolagen. Men vi har faktiskt hittat lite ute i världen också. Och vårt huvudfokus är Norden. Men då får man inte glömma att inom teknik så alla de här bolagen gör globala produkter. Så vi har faktiskt varit rätt duktiga också på att hitta bolag som har liknande produkter i andra länder sista åren. Medicinteknik 40%. Vad kan man säga om det? Det man kan säga är väl att generellt om man jämför IT mot medicinteknik, så när du är som ett ambu, kommer in på stora sjukhus i USA med dina produkter, så blir det lite mer sticky business än inom IT. Jag tycker att teknikrisken blir lite annorlunda. Det är en längre och tuffare process att komma igång, men sen så är det lite högre, lite längre uthållighet. Ni har varit både via fond och Robur generellt har varit otroligt aktiva när det gäller att teckna sig i nyintroduktioner. Ni har tecknat Nepa, Surgical Science, ni tecknar Rovio och så vidare. Hur resonerar ni där? Ni är ju med nästan överallt. Ska man bygga en bra produkt så vill du alltså få innehav som möjligt. Man vill inte ha en portfölj med 200 innehav. Utan vi kanske har 40 innehav. Och samtidigt har vi stora fonder och det är små bolag. Så ibland så kanske vår enda chans är att komma in vid börsintroduktionen. Så vi tror verkligen på att om vi ska ha en möjlighet att göra lite bättre jobb än alla andra, så måste vi komma in tidigt och göra mycket jobb på de här bolagen. Och någonstans, så vi försöker alltid vara jävla advokater, det är inte så att vi är med på alla börsintroduktioner, men vi har varit mest aktiva som ankarinvesterare. Och någonstans sätter man betyg på det här förfarandet, så är det faktiskt så att Stockholmsbörsen har ju haft flest börsintroduktioner av alla börser i världen. Så det är en process som funkar väldigt bra. Och det är för att det blir lite bättre price discovery. Har en börsintroduktion, ringer en mäklare och säger att det här är hett. Hur ska du slå hål på det argumentet? Det går ju inte. Men om du har 2, 3, 4 ankare som säger att vi är redo att investera 10% av bolaget på den här värderingen, då tycker vi att hela börsintroduktionsprocessen blir lite sundare. Och det är en viktig förutsättning för att börsintroduktionen ska bli bra över tid. Man kan vända på det här lite grann också. Ni är väldigt, eller då, relativt aktiva när det kommer till nyintroduktioner. Det har gett en ganska hygglig överavkastning. Hela er bulk tolkar jag gett, vi ska inte sätta en siffra på det, men hög överavkastning. Sen har ni också ett bidrag ifrån det faktum att ni får bolag att bli, ni är investerade i bolag som blir utköpta. Så man kan säga att ni är med tidigt i fas 1 och sen är ni med i avslutningsfasen. Hur ser du på det? Är det en strategi att leta bolag som blir utköpta? Det kanske är lätt att säga det när man pratar med ett bolag. Om man ska liksom elevator pitch så säger man att det här är en bra utköpskandidat. Ja. Men de facto så tror jag att alla bolag som köpts ut från ny teknik har över tid egentligen varit en förlust. Ta ett IFS. EQT kommer in och betalar en hög prislapp. 30% premie.
man blir jätteglad dag ett. Men om du kikar på bolagets verksamhet nu, så bara 2-3 år senare så hade du nu fått tillbaka de pengarna om varit långsiktig aktieägare. Så om någonting så tror väl jag att vi ska vara ganska skeptiska till bolag som vill köpa ut innehav från börsen. Varför ska vi vara skeptiska till det? För att framförallt för mjukvara och teknikbolag så underskattar folk tidsvärdet. Så ni får inte vara med tillräckligt? Ja, då får vi inte vara med på det långa. Och någonstans så tror jag också att för 15 år sedan, innan internet, så var det tvungen att bygga ett stort bolag med en stor stab. I den här globala världsekonomin, där man faktiskt har digitaliserat mycket, så kan ett litet nordiskt bolag med kanske 200-300 anställda och mycket outsourcing, de kan vara globalt konkurrenskraftiga. Du måste inte sälja till en större konkurrent för att få distribution, utan du kan distribuera dina produkter själv. Så, så någonstans så är det, man får väldigt olika känslor när det kommer med ett bolag. Så är det bara. Om man tar då, om vi återgår till de här spelen, 22% av vår portfölj är spel ungefär, vilket får ju sägas vara en hyggligt stor representation de facto. Ett par av de bolagen är Paradox och THQ Nordic. Om vi börjar med Paradox, varför har ni Paradox i portföljen som är ett lite mindre svenskt bolag? Det är ju framförallt en mellanstor spelutvecklare. Och skillnaden mellan en jättestor och en mellanstor spelutvecklare i ett globalt kontext är ju att de har ett väldigt starkt community. De gör väldigt bra spel. De bryr sig om sina slutkunder. Det är inte EA som tvingar ut liksom ett FIFA eller ett Madden och kunderna bara klagar på allting. Utan de är väldigt duktiga på att göra bra spel och lyssna på sina kunder. Och någonstans så, nu tycker jag att finansiella investerare har blivit bättre på att förstå dataspelsbolag. I USA har de här bolagen gått väldigt, väldigt bra, de största. Men ett Paradox, det är inte ett enproduktsbolag. De har 90 titlar dagsläget på Steam. Så att de har en så stor och bred produktportfölj. Och det är också ett bolag som växer nu 30-40% organiskt under de perioder när man inte släpper nya spel. Och det är ju unikt att det faktiskt har då 5-7 år av kassaflöden för en titel. Och den omställningen har varit att alla PC-spelsutvecklare och mobilspelsutvecklare, de har gått till Game as a Service. Precis som mjukvarubolagen pratar om Software as a Service. Och den ytan under kurvan är väldigt stor. Och då får man inte glömma att det här bolaget i dagsläget då sitter på väldigt många bra varumärken. Och de är också en av de bästa förläggarna. Så de kan organiskt komma. Vad betyder det att vara förläggare? Det som det innebär, det kan man tycka sig vara en konstig roll då. Men skillnaden då är egentligen att du äger inte IP:et. Du gör förläggarjobbet, du försöker marknadsföra spelet. Du jobbar med det här utvecklingsteamet, men du äger inte IP:et. Så någonstans är långa så är uppsidan lite mindre. Men kombinationen som Paradox har mellan att ha egna titlar och förlägga, den blir väldigt attraktiv. Om vi tar THQ Nordic då? Skillnaden mellan THQ och Paradox är att THQ har köpt gamla bolag som gått i konkurs egentligen. Deras varumärken är inte lika kända. De har inte lika mycket hits. Utan det har varit lite gamla konsolspel. Det kan vara en utvecklare som har gjort spel till PlayStation i flera år. Och de har tröttnat, de har inte fått någon skala i sin business. Går i konkurs. Och då knackar Lars Wingefors på dörren och säger, kan vi köpa er för 0 kronor? Det har varit bolagets historia. Så att det kanske inte känns mentalt lika hett som Paradox då. Det är ett lite mer gnetande bolag i sektorn. Men det som är unikt i år då, det är att det är första gången som de släpper nya egna spel. De har alltid hållit på med det de kallar för asset care. De har tagit äldre titlar och gjort mindre uppdateringar. Det kan vara att man till exempel då tar en gammal titel och lägger på ny grafik. Men nu i år då så har de 6 större projekt när de ska släppa en uppföljare. Och det man kan säga då, all data, om du tar de amerikanska bolagen eller Paradox eller THQ, visar att släpper en ny titel så säljer ju väldigt mycket av den gamla titeln som är helt avskriven. Så att där kanske folk har lite underskattat då potentialen i den gamla katalogen. Men återigen, Lars, en av de bästa medieinvesterare vi kan hitta. Jätteduktig, affärsman, sund inställning till hur man bygger bolaget, nettokassa, har en jättebred portfölj. Och tror man på att de här digitala varumärkena kommer bli stora över 10-15 år, så är ju THQ, det är ju ett av de absolut mest spännande bolagen vi hittat i Sverige. För oss som inte är så haja på det här då, ni är även bolag som heter CD Projekt Red, ni har Take-Two och så vidare. Om man tar Take-Two, hur har utvecklingen varit i det bolaget? Vad gör bolaget för det första? Hur har utvecklingen varit i det då relativt de svenska bolagen? Ja, men Take-Two blir ju lite som att jämföra liksom Dennis Arcedo med Justin Bieber. Det är en global världskändis.
Och den största titeln GTA 5, det är ju ett av de mest sålda spelen i världshistorien. Det är 30-40 miljoner ex som har sålts. Och någonstans så kikar man de största, Activision Blizzard och EA, så är det väldigt byråkratiska bolag. Det är tjänstemän, de är inte stora aktieägare, de bryr sig inte om sina slutkunder. Och Take-Two är väl egentligen det enda större bolaget som fortfarande genomsyras av en entreprenörsanda. Och de är lite mer småskaliga i hur de jobbar. De approcherar mindre studios, de försöker vara en bra förläggare och inte bara vara helt monetärt fokuserade. Och de har återigen då en jättestark portfölj med 5-10 spel som går bra. Och de växer då, återigen då, 30-40% organiskt ett år där de inte släpper nya titlar. Hur skiljer sig de här svenska bolagen från ett sånt bolag som Take-Two då i storlek? Vad är skillnaden i marknadsvärde? Så när vi kom in i Take-Two så kanske var ett börsvärde på 30 miljarder kronor. Och det ligger väl då kanske på närmare 60-70. Så det har varit en ganska snabb utveckling bara på mindre än ett år. Och i dagsläget, de svenska spelutvecklaren ligger på mellan 5 och 10 miljarder kronor i börsvärde. Och vill man vara negativ då, flera av dem har en hög värdering. Och du måste tro på den långsiktiga möjligheten om du ska kunna vara aktieägare. För fråga, finns det då, eftersom du pratar om digitala globala varumärken och så vidare, finns det någonting som hindrar att ett svenskt eller ett nordiskt bolag då, för den delen, för vi har ju Rovio också, blir den typen av bolag? Alltså, kan de växa på det sättet eller blir de uppköpta? Eller vad händer med ett sånt här bolag över 5-10 år? Ja, men det bästa exemplet är DICE. Köptes ut på Stockholmsbörsen för 200 miljoner kronor. Det var innan folk insåg styrkan av de här varumärkena. Och det är ett varumärke som värderas till 30-40 miljarder kronor. Så att någonstans, när du åker runt i världen och träffar folk som kan industrin, så säger folk, svenskar är ett av de bästa, eller Sverige är ett av de bästa länderna på spelutveckling. Det är ju ett klart tema. Sen så är det en väldigt, väldigt tuff resa att ta sig till den positionen som EA, Activision eller Take-Two har. Men det är inte omöjligt att se att kanske 1, 2, 3 bolag har ett börsvärde på 20-30 miljarder 5 år ut. Och kanske har då ett par tusen anställda. Den resan är möjlig för flera av de här bolagen. Och någonstans när du träffar de här entreprenörerna bakom så inser väl alla att det är ändå tufft att göra dataspel. Det är en väldigt fragmenterad industri. Har du inte en bra go-to-market-strategi så kan du inte lyckas över tid. Du kan ha lite tur. Så de försöker ju bygga större bolag. Både organiskt men också genom förvärv då. Ni har ju egentligen, ni har ju ganska många små bolag, men ni har också lite större bolag. Och då tittar vi egentligen på namn som Sobi, MTG och Novo Nordisk. Om man tar då MTG, vad gör ett MTG i er portfölj? Hur hänger det ihop med det? Ny teknik, innovativa bolag, det räknar in media. Och MTG kanske väl, om man vill vara elak då, är väl lite tråkigare verksamhet än vissa andra innehav vi har. Men det är också ett av få innehav där vi har då lite mera stöd i värderingen. Och det är också ett av få mediebolag som har ett väldigt starkt kassaflöde då för den gamla, lite tråkigare verksamheten. Men ändå har en ambition att ta sig in i e-sport och lite nya segment. Hur tar de sig in i e-sport då? Och det har de gjort genom två större förvärv egentligen. De har köpt ESL och de har köpt DreamHack. Och det är väldigt svårt att se vem kommer bli vinnaren på 5-10 år inom e-sport. Kommer att det vara ett MTG som är fristående? Eller kommer det vara som så att EA, Activision och Take-Two producerar all sin e-sport in-house? Någonstans så har ju trenden har gått mot in-house-produktioner. Men fortfarande, har ett mediebolag lite lägre värdering och de kan återinvestera sina pengar i nya spännande sektorer, duktiga på det. Det är det man måste tro på. Vi träffades ju lite inför det här då, och under det mötet så pratade vi lite om Fintech. Och vi är ju en bank som satsar mycket på fysisk rådgivning och såna här aktiviteter. Mm. Så att vi är ju en liten bit ifrån det här Fintech-segmentet. Men hur ser du på det segmentet? Varför är inte det en del i portföljen? Man kan aldrig vara tematisk och säga att man tror på ett tema som AI och så försöker investera det. Tror jag, man måste alltid träffa bolagen. Men vi har träffat väldigt många Fintech-bolag. Kanske mellan över 50. Och tycker jag, bland de 50 så är det kanske 1 eller 2 bolag som man kanske skulle kunna vara aktieägare i. Utan många bolag har en dålig uppfattning om hur de ska vinna sina kunder. Och de har en dålig uppfattning om hur effektiva banken är. Banken är väldigt effektiva. Return on assets på ett bolån är 0,7%. Det är väldigt svårt för en ny aktör att gå ut med tv-marknadsföring och hitta en stor bolånestock och lyckas växa. Det är i princip omöjligt. Så att de bolag som har lyckats, när man börjat då i den andra änden, det vill säga konsumentkrediter, så ska det vara ett fintechbolag så måste du börja med en höglönsam nisch dag 1 och sen kanske växa in i andra
mer kvalitativa områden. Men någonstans, vart kommer innovationen ske? Ja, den kanske kommer ske på banken eller så sker det på fintechbolaget. Kommer det vara bra för aktieägarna i fintechbolaget över tid? Ja, det tror väl kanske inte jag då i snitt då. Sen kommer det alltid vara något enstaka litet guldkorn som ett Klarna som lyckas. Men då blir det väldigt svårt för oss att bedöma vilket bolag det kan vara. Är du vaken, Johan? Absolut. Ni hade ju gemensamt att ni båda gillade Probi på olika sätt och vis. Men ja. Om man tar då i er guide, i Penser Access guide, så lyfter ni egentligen fram 8 bolag som lite extra intressanta just nu. Precis. Jag kanske kan berätta lite om själva guiden också. Ja, gör gärna. Det är egentligen första gången vi trycker upp en sån här Penser Access guide då, där vi helt enkelt har med samtliga bolag vi bevakar i ett och samma format som man kan följa med. Den här har precis skickats till tryck, så den kommer bli tryckt och fin här i slutet av veckan. Men i det här så har vi också ett tema som vi kallar för Penser Access Spotlight, där vi då väljer ut ett antal bolag av de här bolagen vi följer, som vi ser har olika typer av intressanta bolagsevent den kommande tiden. Och om vi ska ta några sådana bolag nu då, så kan vi kanske börja med det som är minst, men ändå rätt så intressant. Det är nämligen ett bolag som heter Enzymatica. Jag vet inte hur många som känner till det lilla bolaget. Men det är ett bolag som förhindrar och förkortar förkylning om man åker på en förkylning. Det är ett väldigt intressant bolag. De har byggt sin produkt på ett torskenzym som man sprayar i munnen. Och på så sätt så bildas det en barriär i svalget som hindrar att viruspartiklarna sprids. Och på så sätt har de kunnat visa i studier då att man förkortar sin förkylning. Och det här låter kanske för bra för att vara sant, men de har ändå hållit på med det här ett tag och det ser ut som att det funkar. Det som är intressant är att de har fått det här till ett medicinteknisk produkt och inte ett läkemedel, i och med att det reagerar aldrig med blodet. Det kommer aldrig in i kroppen, utan när du sprayar och du får ner i svalget så förstörs det när du kommer ner i magen. Så att det är väldigt enkel regulatorisk väg framöver. Och det här har precis börjat ta fart i framförallt Norden, men även i Tyskland. Och där har de slutit avtal här under sommaren med tyska Stada, som är en av de stora jättarna på den här marknaden då. Så att vi ser en spännande framtid här under hösten för det bolaget. Om vi flyttar oss lite till andra delen av spektret, det som är då lite mer stabilt och lite säkrare, det är ju den här Nilöngruppen då, som jag har följt ett tag. De gör ju olika typer av etiketter till kläder och förpackningar till kläder. Och det vi gillar med det här är att de har långa kundkontrakt och man tar liksom inget bett på fysiska retailbutiker, utan det är snarare ett bett på den globala klädhandeln. I och med att det är både då om man vill beställa kläder från e-handel eller i fysiska butiker, så är det den här typen av etiketter man stöter på då. Så det är lite mer stabilare och har en väldigt fin direktavkastning enligt våra prognoser, nästan 5%. Så det är då lite av det mer stabila. Vad har vi mer då som är intressant? Vi har exempelvis DDM som är ett mini-hoist eller mini-interim justitia som sysslar med då konsumentlån som har gått, som har blivit defaultade, så att de köper det för en billig penning, framförallt i södra Europa men även i Östeuropa då. Och det som är intressant, det som skiljer då DDM ifrån då hoist och interim, det är primärt att de inte har någon egen inkassoverksamhet, utan de outsourcar den lokalt. Och det kan man tycka, är det Bandidos eller något sånt här? Utan det är egentligen bankerna som de köper de här skulderna av, som utser olika typer av inkassoverksamhetsbolag då. Så att det är väldigt reglerad business egentligen. Och det här bolaget har gått från klarhet till klarhet. De har haft en väldigt hög finansiering som har kostat väldigt mycket att köpa de här skuldbreven. Men de har lyckats här under våren göra en bond, vilket har gjort att de har sänkt sin finansieringskostnad rätt rejält. Och att de har köpt nya skuldstrukturer då, som gör att de har slagit sina mål. Och förra veckan kom det fram att de har köpt en portfölj i Tjeckien för 12 miljoner euro. Så att de har överträffat sina mål vad de ska förvärva i år. Så att det här kommer bli ett fint resultat under Q3 och Q4. Så den tycker vi är spännande. Vad har vi mer? Vi har ett bolag som jag gillat länge som heter Midsona. Som är ett bolag som är verksam i Norden. Det de gör, de är specialister på att ta fram och marknadsföra varumärken inom dagligvaruhandeln. Och de varumärken de gillar att pusha för, det är framförallt olika typer av hälsovarumärken, olika typer av kosttillskott och ekologiska varumärken.
kanske har stött på här, Kung Morkatta exempelvis när den har varit ute och handlat, eller Urtekral, Figs är också ett märke som de har. Och just de här delarna har vuxit väldigt kraftigt. Just ekologitrenden har gått väldigt bra den senaste tiden. Växer nästan 10% per år. Så att de har nischat in sig på rätt typer av varumärken. Det de också är duktiga på är att förvärva bolag. Sen 2015 så har de förvärvat bolag som totalt har omsatt över 1,3 miljarder svenska kronor. Och de har ett förmåga att liksom snabbt kunna ta till sig de här varumärkena och pusha ut i sina egna led så att säga. Och det här har skapat en del synergier som de har tagit tillvara på och på så sätt har fått upp värderingen rätt ordentligt. Jag kan också nämna det att i början av sommaren så köpte de det svenska Bringwell. Och Bringwell har ju alltid varit ett bolag som har kämpat lite för lönsamhet. Och nu när då Midsona tar över det så ser de direkt synergier på mellan 50 och 60 miljoner på årsbasis. Så att det här är ett bolag som vi också gillar, som man ska ha här under hösten helt enkelt. Om vi blickar lite framåt då, Carl. Mm. Du har pratat lite om höga värderingar och så vidare. Om vi tittar på trenden i det lite korta perspektivet fram till jul, vad är du orolig för? Eller vad hoppas du på? Jag brukar säga så här, att om man ska vara en långsiktig investerare och inte en spekulant, så vad ska man satsa på? Ja, men små bolag har i historien aldrig gått sämre än stora bolag på en tvåårshorisont. Det viktigaste då det är att ha en investeringshorisont som är 2 år eller längre. Det behöver inte vara 5 år eller 10 år, utan 2 år räcker till och med. Och det andra är då att det finns egentligen ingen tvåårsperiod heller i historien. I Europa, Sverige eller USA, där börsen har gått ner. Så återigen, är det lite mer långsiktig. Det är enda sättet att undvika de här enklaste riskerna som investerar. Ta lite över det. Så att det blir istället, frågan blir inte, ska börsen gå upp eller ner? Utan frågan blir så här, ska man äga H&M och Atlas Copco eller ska du göra lite jobb och hitta lite mindre teknikbolag? Och då tror jag att över egentligen alla investeringshorisonter kan hitta mindre teknikbolag med lönsam tillväxt. Det tror jag ändå, det är ett väldigt bra segment att vara i över tid. Om man frågar dig Johan, och du som tittar på relativt många bolag då, vad ser man för trender i det här klustret? Går det bra för bolagen? Ja, men generellt så är det just att de här lite mindre bolagen har ju blivit mer och mer populära, kan man säga. Nästan ju mindre ju mer populära, om man tittar på antal ägare som finns på Avanza eller Nordnet. Så folk drar ju sig till de lite mer riskbolagen helt enkelt. Och ibland kan det gå bra och ibland kan det gå riktigt dåligt. Så att det gäller att göra sin läxa och titta igenom ordentligt. Se vad man, om man verkligen kan stå för det här. Tiden börjar rinna ut lite grann. Finns det någon fråga, Carl, som jag borde ha ställt? Finns det något du känner så här, han har inte ställt den här frågan. Vad borde jag ha frågat? Nej, men det vore ändå kul att prata lite om Rovio. Ja. För det är, om vi pratar Rovio då? Det är ett av få bolag som där händer lite saker nu. Ja. Och det är ett bolag som ska komma till börsen. Och återigen, vi har kollat väldigt mycket på mobilspelföretag. Och vi har kollat mycket på vanliga dataspelsföretag. Och det är ju lätt att vara negativ kanske om man kikar på Rovio som första spelinvestering någonsin då. Men i min värld så är det inte ett enproduktsbolag. De har ett väldigt starkt varumärke och det är Angry Birds. Men de har väldigt många spel på det varumärket. Det är också ett bolag som har växt hela tiden sedan sin start. Men också haft en lite tuffare period. Och i min värld så är det hellre att man hittar ett bolag som har funnits i 6 år. Och haft lite tufft i 3 år. Har sparkat anställda. Faktiskt har genomgått den här utrensningsperioden. Och nu har en lite mera lättfotad organisation. Än ett bolag som kanske har funnits då i 2-3 år. Bara haft den här hockeystick rakt upp. Och sen gör alla nya misstag. Sen får man inte heller glömma att Rovio är ett av få nordiska bolag. Som har ett så starkt globalt varumärke. Att till amerikanska investerare kommer kika på det här. En amerikan kommer inte komma in i Paradox eller THQ. Men Rovio kommer ju vara ett bolag som man pratar om även i USA. Och så har de ett varumärke då som går väldigt starkt i Asien. Så återigen, tror man på den här långsiktiga filosofin kring digitala varumärken så har Rovio ett väldigt starkt asiatiskt varumärke. Kan man sammanfatta det här lite grann med att det finns egentligen inga dåliga köptillfällen i din värld, utan man köper nu och så behåller man ett par år och så blir det här ganska bra egentligen. Det finns många dåliga bolag och det är väldigt mycket lätt att göra misstag om man inte är disciplinerad. Och det är ju största risken. Framförallt i Sverige har det varit en småbolags lite av en bubbla. Och då måste man försöka vara lite mer återhållsam. Du kan inte sälja alla innehaven, det går inte. Men då får man försöka skruva om sin affär lite grann och kanske gå utanför Sverige, mer Finland, Danmark eller kanske vara lite mer global under vissa perioder då. Men det blir ju lite egentligen bara tweaking av det man håller på med. Om man tar dig Johan, vad borde jag ha frågat?
Ja. Bra fråga. Jag frågar er hela dagarna, men vad borde jag fråga nu? Nej, men man kan ju också som sagt belysa då att det är 8 bolag som vi lyfter fram i den här Pensiguide Spotlights, och det var ju egentligen bara 4 stycken jag hann berätta här, så att jag rekommenderar alla att gå in på hemsidan och ladda ner guiden för att veta mer. Super. Tack ska ni ha båda två. Tack. Vill ni, vänta lite, nu ska vi hänvisa lite. Vill ni läsa mer om Karlsfond? Då tittar ni antingen på morningstar.se. Där kan ni jämföra alla siffror. Jag satt och gjorde det igår kväll. Det ser fantastiskt bra ut, så grattis till det. Eller så tittar ni på Swedbank Robur, eller så kontaktar ni rådgivare hos oss. Gillar ni de här småbolagen, vill handla lite mer själva, så kontaktar ni rådgivare på Erik Penser Bank. Tack ska du ha. Tack. Tack.